Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V5-ans tredje avdelning. Invändigt nummer ett i Pogna Gassi. På utsidan två Tipsy. Längre ut nummer tre Big Leg Emma. Galopp för 10 Raspberry Sky. Nummer ett i Pogna Gassi. Ledningen har två Tipsy på utsidan. När vi finns mitt i den första svängen. Nummer två Tipsy pressar på ett i Pogna Gassi. Två Tipsy tar över ledningen ur den första kurvan. Som tredje följer tre Big Leg Emma finns på innerspår. Fram som fjärde favoriten åtta Penselkloster. Först i andra spår. 500 meter på 14,8. Här kommer nummer åtta Penselkloster upp utvändigt två Tipsy och tar över ledningen med 1500 meter kvar. Tredje invändigt då för ett i Pogna Gassi. Fjärde invändigt tre Big Leg Emma. Då avancerar nummer sju Nosy Face via tredje spår från kön. Just nu först i andra spår nummer nio Hjärtorps Vilja Leva. Men här kommer via tredje spår sju Nosy Face. Samtidigt som ledande favoriten åtta Penselkloster varvar på 14,6. Följde rygg av ett i Pogna Gassi framåt först i andra spår sju Nosy Face. Tredje invändigt. I rygg på ledaren två tips i tredje invändigt ett i Pogna Gassi. Andra utvändigt har nu nio Hjärtorps Vilja Leva. Tredje utvändigt nummer 12 Apple Lee. Där bakom i fjärde utvändigt i kön fyra Epic Fairless. Femte utvändigt sex Global Supremacy. På innerspår som fjärde följer nummer tre Big Leg Emma. Där bakom på innerspår nummer fem Cap Cleo. 1500 meter på kilometertiden 14,8. Galoppar har varit för sju Nosy Face. Strax in i slutsvängen nummer åtta Penselkloster leder. Följd av två Tipsy i rygg, tredje invändigt ett i Pogna Gassi. Först i andra spår nu nummer 12 Eppeli. Har bakom sig nummer tre Big Leg Emma i spåren försöker fyra Epic Fairless längre ut nummer sex Global Supremacy. Men det är nummer åtta, Penselkloster som leder vid upploppets början. Den som följer med är två Tipsy. Åtta Penselkloster har 150 meter kvar. Två Tipsy försöker längre ut i banan, galopperar. Då lämnas nummer åtta, Penselkloster. Helt överlägsen den sista biten mot mål. Åtta Penselkloster. Diskvalificerade hästar, nummer 7, Nosy Face, nummer 2, Tipsy. Resultat, lopp 7, V5-3. Klädesholmen fisk- och skaldjurslopp ingående i Svensk Travsports grundserie, storlopp.
Här segrade nummer 8 Penselkloster och Peter Untersteiner. Vad det gäller platserna bakom ber vi att få återkomma. Måldomarnämnden ska studera löpningsfilmen. Segrande Penselkloster är uppfödd av Sture Johansson Åskloster, ägd av Stallkloster, tränad och körd av Peter Untersteiner. Och hälsa kretsen kring Penselkloster välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Men då kan du få premiera tränaren. Då är ni vid sticka mellan med komplett totoresultat här från lopp 7. Tvåa blev nummer 12 Eppeli Adrian Colgini och trea blev nummer 3 Big Leg Emma Thomas Hurberg. Ordningsföljd då 8-12-3. Ja, vi säger grattis till Peter Untersteiner som vann. Hade det här varit i Amerika så hade hon sagt easy like a walk in the park, stämmer det? Ja, hon fick jobba men det blev ju rätt många längder till slut. Det var ju några som hoppade här mot slutet så det blev enkelt, ja. Hon ser lite tung ut. Har du henne tungt belastad? Nej, det är inte så farligt, men hon har väldigt grovt steg. Så hon går med järnsko, men inte speciellt tungt ändå, nej. Okej, okay. När drar du dem då? Ja, det får vi, har vi några växlar kvar. Hon har ju haft lite svårt att hitta rytmen, men nu börjar den komma bra och så finns det lite att fila på. Just det, det är bra att kunna ta bort dem när det är dags för V75 och dylikt. Det kan bli aktuellt då, ja. Vad fin häst. Grattis. Tack så mycket. Ja, det gjorde du bra. Segerflering, lopp 7, V5 3, Klädesholmen, fisk- och skaldjurslopp. Här kommer vinnaren, nummer 8, Penselkloster, tränad och körd av Halmstads, Peter Untersteiner.